Jag fick min första skivstång med tillhörande bänkpressställning och knäböjställning redan i sjätte klass av min pappa då, som tyckte att jag skulle börja träna lite grann. Okej. Okay. Sen skulle hitta på massa bus istället. Ja, det är bättre att vara stark. Då är man upptagen med att jobba på att bli stark istället för att vara precis. Busig. Antingen får man vara stor och stark eller liten och snabb. Och liten har aldrig riktigt varit. Ja, just det. Nej, skämt åsido. Det blev inte så mycket träning där egentligen heller. Men det var väl först introduktionen. Och sen var det väl lite grann i mellanstadiet på gymnastiken. Fick jag bara styrketräna och... Ja, du fick göra det på skoltid alltså? Ja, jag var ingen sån här kille som var med på idrotten så gärna. Så då fick jag styrketräna, så kompromissade vi lite grann. Ja, just det. Så fick jag använda skolgymmet där istället. Coolt. Så att, ja, där började jag köra mina bänkpressar och det här. 70 kilo tror jag gjorde det där första gången. Och det var väl... Sen gick det ett tag från högstadiet upp till jag började träna ordentligt. Det var väl först när jag var kanske 18-19 år då, som jag började träna på riktigt, om man säger. Och ganska snart efter jag började styrketräna så kände jag att jag måste lära mig mer, så jag har lite substans i vad jag gör. För jag aldrig tyckt om att slösa bort min tid. Så att jag åkte upp till, jag bodde i Jönköpingstrakten då, åkte upp till Stockholm och läste via Safe då en gyminstruktörsutbildning då. Ja, okej. Okay. Och det här var när du var runt 20 år? 20-årsåldern? Ja, det måste ha varit, eller strax innan där. Eller runt 20 års ålder måste det varit. Och sen, ja. Sen jobbade jag lite extra på ett gym hemma vid då som instruktör. Just i styrketräningen under ett år. Och sen åkte jag upp och läste vidare till personlig tränare också på Safe i Stockholm. Och efter det så kände jag att jag ville jobba med det här. Men det fanns inte så många personliga tränare på den tiden. Det här var runt i början på 2000-talet. Det var ungefär D-Flex och Blossom som man kunde se om man letade. Ja, just det. Det fanns väldigt mycket styrketräningsinstruktörer, minns jag dock, på den tiden. Ja. Man kunde få liksom en gratis styrketräningsinstruktörstimme typ, där de visade hur alla maskiner gick till. Det var typ på den nivån nästan. Ja, det var ungefär den roll jag fick sen också, för jag fick ett jobb nere i Göteborg, så jag flyttade dit ner. Så där. Och började jobba på Sats då, dels som gyminstruktör men även som personlig tränare. Men där i, det fanns inte så mycket underlag då för personlig träning, för folk visste fortfarande inte riktigt vad det var och varför det var bra för dem. Så att jag fyllde ut och utbildade mig till företagsmassör och var ute och gjorde det på dagarna och hade mina personliga träningar på kvällen då. Och efter ett tag så tyckte jag att det var inte så svårt att få folk att träna bättre. Det var svårare för dem som inte kunde träna till att börja träna. Så jag började intressera mig mer för hur jag skulle göra det här. Och där kom jag i kontakt med en metod som heter kinesiologi. Där man gör muskeltester för att hitta felställningar. Mm-hmm. Så att jag bodde i Göteborg då. Men åkte upp till Stockholm igen och läste en tvåårig utbildning på Svenska kinesiologiskolan. Och halvvägs in i den så startade jag eget faktiskt. Redan 2004 var det då. För att jag kände att om jag inte börjar omvandla i praktiken på en gång, då kommer jag bara ha en massa kunskap, men jag kommer inte förstå ett skit. Nej, just det. Så att jag var tvungen att komma igång. Du måste praktisera det samtidigt också. Ja. Visste du sådär väldigt tidigt från det att du började träna att du ville bli stark, eller var det här med någonting som växte fram med tiden? Jag minns ju när jag började träna så var det väldigt tydligt, så att jag ville ju bli grov. Jag ville ha stora muskler. Jag såg ju Arnold på tv och jag minns aldrig när... Jag glömmer aldrig, snarare, när min pappa sa det när vi kollade på Conan, barbaren, så där. Ja, kolla där på de armarna. Han ser ju nästan ut som jag ju. Brukade farsan skämta. Och det där gav ju intryck liksom. Och så på 80-talet där, när man växte upp, så var det väldigt mycket tecknade serier där alla hjältar hade jättemycket muskler och så där. Man tyckte det var jättehäftigt. Men styrka var mer så där på något sätt ett medel bara för att uppnå det där. Men kände du också så där att vara liksom... Du vill ha stora muskler, eller var det mer så här en rolig sak att göra? Att vara motiverande och bli starkare? Jag har alltid i grunden varit intresserad av att bli starkare rent funktionsmässigt, eller man ska säga. Ja. Men på den tiden så var det ju... Då var det ju lite grann åt det här fitnesshållet, för det var det alla tränade för. Man skulle få större muskler. Och ja, just det. Det var mycket sånt. Mycket, mycket den biten. Jag trillade väl in på det där med... Men jag gick aldrig så långt så att jag tävlade då. Men sen måste det varit runt 2005,
2005-2006. Kanske då kom jag i kontakt med en kille som heter Peter Rumberg, som tävlade i Strongman då, på ganska hög nivå. Och då började jag träna lite grann tillsammans med honom då, och började köra Strongman, och det var egentligen det jag hade velat göra i flera år. Ja, just det. Så det vart ju riktigt kul att komma in på den biten där. Kan du berätta lite mer om din egen tävlingssatsning? Hur ser den ut? Vad har du åstadkommit där, och vad drev dig att göra det här? Var det liksom att vara kul och bli starkare helt enkelt som gjorde att du ville engagera dig i Strongman? Ja, det var framförallt för att det var kul och jag ville hela tiden bli bättre. Ja. Hela tiden hitta den svaga länken. Vad kan jag göra för att ta ett steg till? Och jag fick ju chansen att tävla lite internationellt också. Fast inte på någon hög elitnivå, men ändå, det var kul att få komma iväg. Jag har varit med och tävlat i Belgien och i Holland och i Schweiz ett par gånger. Och ja, så mycket i Sverige och i Norge har jag varit också då. Men det är framförallt att det är kul, och jag tycker om den gemenskapen som blir. Ja, just det. Just i Strongman, för att alla tävlar i grund och botten mot varann. Fast alla gör det tillsammans. Ja, just det. Och det är det så härligt. Det är alla mot alla, fast tillsammans. Precis. Intressant. Så hur kom du in här då på att coacha Strongman i större utsträckning? Du berättade att du träffade Peter där då. Vad hände efter det här? Ja, jag jobbar ju mycket med muskelskador och så här. Och det var väl framförallt inför en final på Sveriges starkaste man, när Peter skulle vara med. Men om det kan ha varit 09 kanske, eller 10 till och med. Och då drog han upp och fick en ganska kraftig muskelbristning i baksida lår 2 veckor innan finalen. Så att läkarna sa vila 6-8 veckor innan belastning. Ja, just det. Men jag fick jobba med honom nästan var och varannan dag fram till finalen, och han var ändå med och kom trea. Och efter det så fick han ett wildcard in till Strongman Superseries-finalen, som är en form av världens starkaste man final i Superserien. Just det. Och då ville han att jag skulle hjälpa honom att lägga upp hans träning inför det här. Eftersom jag hade lyckats hjälpa honom med benet då, så tyckte han att du är rätt person att hjälpa mig fram till finalen. Ja, det kan jag förstå. Och det skulle bli hans sista tävling, sa han. För att han inte kunde bli bättre, men på 3 månader så var han i bättre form. Och hur gick det med för honom i den här tävlingen? Det var ju oerhört tufft motstånd, så han tog ingen, jag kommer inte ihåg vilken placering men det var, ingen stor placering. Nej. Men hela den här resan fram dit, det var ju fantastiskt roligt att vara med där och träna. Ja, det förstår jag. Och få följa upp allting hela tiden. Och dessutom att ta sig i den formen prestationsmässigt så kort tid efter skada är ju helt magiskt. Det är inte många som gör det. Nej, och den här finalen, det var ju bara 6 månader ungefär efter skadan. Det var ju när han fick skadan. Jag var ju med på träningen när han fick skadan också. Det var under ett marklyft som han drog upp där. Då låg jag inne på golvet av smärtan och kunde inte stödja ordentligt på benet när jag gick heller. Så det var ju tufft. Så, för att backa banden lite så här. Om man skulle prata om jag är total nybörjare, säger vi här. Och jag ska börja träna och jag vill ha riktigt stora muskler. Ska jag ändå träna hypertrofi eller ska jag träna för att bli stark? Och hur tränar jag för att bli stark? Du tränar övningar som involverar hela kroppen. För att du kan väl bli starkare i de yttre musklerna, vad dina stabiliseringsmuskler kring leder och skulett klarar av att ta. För att du har alltid en svag länk någonstans. Och kan du bygga upp kroppen inifrån så att du verkligen blir stark och gärna kunna röra dig med vikter. Kan du förflytta dig med vikter, du kan göra dynamiska rörelser med vikt. Det kräver en väldigt styrka i dig själv, i kroppen. Och har du den styrkan, då är det väldigt lätt att bygga på sig och satsa på hypotrofi vid sidan av där också. Och kollar man mycket på amerikanska bodybuildare, det är inte helt ovanligt att de kör ett styrkelyftsupplägg i grund och botten från början heller. Men sen lägger de till hypotrofiträning. Och styrkelyft jag pratar om, det är ju framförallt Westside Barbell då, som många använder sig av. Just det.
Så om man, även om man vill bli så muskelsvulstig som möjligt, så är det funktion och styrka i grund och botten som är kanske lättast eller bäst åtminstone att börja med. Varaktigast är ju styrka och funktion i botten, och sen ska man köra isolerade övningar för att bygga på pumpen sen. Ja, just det. Jobba på pumpen, ja. Nej, men det här är jätteintressant att du säger så det. Så först magnesium och sen pump. Precis. Jag brukar alltid säga det till personer som vill bygga muskler huvudsakligen. Liksom. De tycker det är det roligaste att liksom börja där. Börja med styrkan, börja med lära sig träna korrekt. Liksom. Det är lättare att lära sig rätt från början än att gå tillbaka och lära sig om, tror jag. Ja, du är helt rätt. För då går du ju tillbaka i form av rehabilitering. Och då har du redan gått åt skogen. Precis. Och biceps curl ger inte så jättemycket avkastning per tidsenhet som man kanske kan tro, även om man får bra pump. Ja, men det kan ju kännas häftigt och se kul ut i spegeln. Men, ja. Men har man inte mycket volym på kroppen från början, så vad ska man ha den bicepsen till? Ja, precis. Egentligen. Det finns ju säkert andra muskler som behöver byggas upp också. Ja, ja, säkerligen. Jag tror att benen kan vara ganska viktigt också. Kanske ryggen också. Ja, magen framförallt. Ja. Bålstabiliteten. Ja, just det. Yeah, I just wanna.